Fifth-ko, buwan skula, fins hundra for the 11 isyo fira uli ka klasar. Evidence stick proves the shagning fake famous of Nancy to 12 the 11 ibarik klas. Resta at first log from elevro, elevro dat. Aldo mo 12 the 11 is varade 75 stricken og av desa var 80% positiva. Hur stor var populationen stick proof respektive bortfallet? Vi tittar. Populationen 75 skriver jag här kanske också. Så. Stickprovet ska vara 24 5. Om det blir särskilt 24 så 5 det blir särskilt 24. Så har vi 20 10 120. Här är 120. Bortfallet 75 stycken bara som har skrivit så var det svaret så har det 45 bortfallet. Ja, en undersökning av bortfallet visade att där var endast 40% positiva. Hur många procent av skolans elever var positiva till förslaget om man hänsyn till bortfallet? Så har vi 180% 75, det blir servet 0,80. Så kan vi multiplicera den. 75, multiplicera 0,80. Så har vi 60, som är positiva egentligen. Men vi har också bortfallet 45 stycken som är bara 40, 0,40 som är positiva. Som händer? Vad är det som ljud som kommer? Så har vi 45 multiplicerar 0,40. Så är det 14 stycken. Så har vi 68. Det är bara 78 som är positiva av 120. Så har vi 78 dividerat med 120. Det är 60. 0,65 eller 65%. 0,65 eller 65%.